Hej och hjärtligt välkomna till den här kursen, utbildningen om jobbmatchad införsäljning. Ordet jobbmatchning är någonting som politiker flänger sig med. Man ser det som framtiden, myndigheter, arbetsförmedlingen. Många pratar om det här. Men jag som har en utbildning, en bakgrund där jag har hållit på väldigt mycket med att hjälpa företag och få deras medarbetare att bli mer framgångsrika och kunna bidra mer mot organisationens mål. Jag ser att det här begreppet borde betyda någonting helt annat än det vi hör. Och den här utbildningen, den är alltså framtagen för att den som söker jobb ska kunna i princip välja vilken arbetsplats den vill inom vissa begränsningar. Nästan kunna välja sin egen lön. Så nu är det dags att börja vakna, för nu ska vi faktiskt börja prata om lösningsorienterad införsäljning utan mig själv som individ. Det är vad vi ska börja göra.